det är tufft och det har varit så otroligt roligt där, så man vill bara inte att det ska ta slut. Men vi är stolta över den resan vi gjorde och det arbetet vi har lagt ner, och vi har försökt göra skillnad i varje program och presentera någonting nytt och någonting som är viktigt och värdefullt, och det är häftigt. Yeah. Hur kändes det med det här upplägget som var ikväll, som var ganska nytt med duellen och... Alltså jag älskar tävling och när det är så här bäst när det gäller, så att jag tycker det är skitroligt. Jag har haft kul ikväll. Mm. Hur kändes det då att stå mot Magdalena, så folkkär och duktig på dansgolvet också? Jag är jätte glad för deras skull. Alltså jag tyckte att deras vals var fantastisk. Jag hejar på alla som har gått vidare. Vi är ett supergäng här, så det handlar liksom inte riktigt om konkurrens, utan det handlar mer om att vi ska gå ut och leverera vårt, och sen så hejar man på de andra. Alltså vi vill att de andra ska prestera bra, och det gjorde de. Skitkul. Har ni någon tanke om varför det blev ni som fick lämna den här gången? Men någon måste lämna, alla fyra här jättestarka dansare, alla fyra jättestarka proffsdansare också. Mm. Alltså alla är jättebra team. Så att, det var vår tur. Det var vår tur. Mm. Ni verkar ganska glada ändå, eller hur mår ni liksom? Nej, men alltså jag är jätteledsen, men jag också försöker väl nu se på den här resan och hur rolig vi har haft den här våren. Vi har ju tydligen hängt mer än 100 dagar tillsammans, jag och Jakob. Alltså. Och det har varit skitkul. Han är liksom en fantastisk dansare, mega bra tränare och ännu bättre liksom som person. Jag kommer sakna honom varje dag.